Pada se llama Nazca. Ah, papá. Va. Mira. Ahí viene, está. Ya, no, no, no. Hallå. Kan du skicka eller flaggar du? Kan jag fråga? Flaggning. Vad? Varför sitter du på den när du är typ ner på marken eller vad? Men det laggar så fan. Ja, nu är jag tillbaks. Nej, ja, du, det försvann. Men du lättar. Fan, jävla skräp. Ja. Ska... Inte bara varsågod då. Nu är det. Va? Ja, förlåt. Då blir det bara varsågod nu. jag har polis. Jag har en... Jag har ringt här. Jag har ringt polisen. Nej, absolut inte alls. Jag ska... Okej. Nu är det... Ja, där är det också. Det är med kompikart. Jag måste köra förbi här. Så. Ja, nu ska vi se. Ja. Åh nej, jag fick en bounty på det. Okej, jag driftar för långt. Nej, det spelar ingen roll, det här i garaget. Nej. Det är bara för lagg alltså. Jag brukar inte röra mig. Alltså. Där kunde jag köra igenom. Men vad fan alltså. Nej. Vad tjena, nej och jalla. Nej, jag tror. Där flyger yes, något. Jasså, nu kan jag gå. Jag flyger något. Då fattar du. Och jag bara lampar. Jag sa redan. Jag tror jag skämmer. Nej. Där satt den, nej. Man hittar polisen igen alltså, fan nej. Men jag tror jag får ta och avsluta här, alltså. Den här videon. Så att det går inte så jävla bra för Seboin där. Så att ja, det var det för den här videon här alltså. Så, typ like och subscribe och allt det där. Så va? Va? Ja men jag håller på att avsluta videon liksom, det är... Jaha. Ja men hej då, nu slicker jag... Nej men vänta, ja det var det. Så att... Ja, yeah. Hej då, nu är det.